Tja och välkomna tillbaka till IK Sleipner, resan mot SM-guld. Och alltså, det är bra. Vi är riktigt bra. Vi är riktigt bra för en gångs skull. Och ja, ni ser ju framför er. Jag kommer inte riktigt ihåg när vi träffades. Det var en förlust mot Östers. Ja, Eskilstuna välja minnas. Och sen dess har vi spelat mot Sandvikens IF, Örgryte, Trelleborg, Sundsvall och Örebro. Med 4 vinster och 1 oavgjord, så ingen förlust. Och vi har bara förlorat 2 gånger det här året än så länge. Vilket är kanon. Jag gillar taktiken så mycket. Så att jag tänker att vi ska kolla lite mer taktiskt, för om ni kanske vill använda taktiken, vad som gör taktiken så bra. Jag tycker den här matchen mot Sandviken visar det väldigt mycket om hur våra offensiva mittfältare attackerar de här halvytorna mellan ytterback och mittback. Så vi ska titta här på målen. Så kanske jag pratar mig igenom det lite. Om vi kollar här lite i dataanalytiken, så ser vi hur våra offensiva ytterbackar bredda ut till spelet. Och så Lindén som var offensiv mittfältare i den här matchen, och samt Bilgek behåller sig ute på vänsterkanten här. Men om vi på den kanten vi är, Lindén ligger här mellan ytterback och mittback. Nu kanske han inte får läget. Jo, exakt, precis där i den djupet. Det här är så svårt att markera för ytterbacken, mittbacken, vem ska ta honom? Kanon boll från vår högerback som jag vet att jag har satt att han ska ta fler risker. Det här kanske inte var, men Bäckstrand i djupet. När de andra försvararna är lite, jag vet inte vem de ska markera, utan eftersom vi är så många centralt. Och det här målet tror jag är ännu bättre. Lindén i den här halvytan hittar Abdiakim Ali i boxen. Och vi ledde med 3-0 i den här matchen. Och sen avslutade vi målskyttet i 88 minuten, igen Lindén som hittar Bäckstrand som attackerar den här halvytan mellan ytterback och mittback. Jag tycker bara det ser så himla bra ut. Vi har gjort många sådana här mål, och vi har gjort några riktigt snygga bangers också som jag ska visa i den här matchen. Alltså det här är så vackert. Om ni följer mig på sociala medier, jag kan rekommendera att följa mig på Twitter, Instagram och TikTok, som jag är lite aktiv lite här och var just nu. Men Varelas mål i den här matchen. Han gjorde hattrick, vilket är otroligt för Varela. Han brukar inte göra så många mål. Men igen, Bäckstrand i den situationen hittade ytan mellan ytterback och offensiv och mittback. Och det är när jag går framåt med den här taktiken, så kommer det vara viktigt, och om ni vill använda taktiken, att ha att de här ytteroffensiva mittfältarna, att de har bra spel utan boll, tror jag är väldigt bra. Att de är ganska snabba, och även att de tar rätt beslut, så att de har bra beslut. Det tror jag, tillsammans med lite bra kyla också, för att det blir oftast lite hektiska situationer. Du måste ha huvudet kallt och kunna ta emot bollen och sen bara lägga in ett lätt avslut när du kommer i de här lägena. Och Bäckstrand har inte jättebra spel utan boll, det hade kunnat vara bättre. Men för den här nivån så är det bra. Här kommer dock Carlos Varelas mål som är helt fantastiskt. Och jag älskar så mycket han liksom ta ner bollen, se vad krysset är. Krysset är alltid ledigt. Och sen bara lägga upp den. Så gjorde han 2 mål till i den här matchen på straff. Och ja, fick jag hattrick efter 93 spelade minuter. Vilket var fantastiskt. Och som ni ser i tabellen så ligger vi på en första plats med 34 poäng. Så jag till och med råd att förlora en match. Men det tycker jag inte vi ska göra. Det känns ju onödigt. Så att i dagens avsnitt så är det 3 matcher. Östersunds, FK, IF Elfsborg och Degerfors. Och det finns väl ingenting att vänta på. Lagbeställningen kommer vara Andersson i målet. Inga konstigheter där. Stenberg kommer in eftersom Svante Karlsson är avstängd. Och vår andra högerback Haddad Sundberg är lite skadad. Inte riktigt helt fit. Vångal, Jusic som är mittbackar. Vendin Thomasson, Varela, Filippa Andersson, Bäckstrand, Svanede, Farnberg, Lindén och Abdi Hakim Ali. Trots att Noel Sergel börjar komma tillbaka, men han är inte riktigt fit än. Och vi har ju fått lite svar på den här pannkaksgate-frågan, vad man har för topping. Många svar, många spännande svar, många intressanta svar. Allt från lönnsirap till glass med socker. Och ja, någon som skrev att han
inte äter pannkaka för han pallar inte steka den, så han äter bara smeten. Ja, det där lämnar jag pannkaksfrågan. Det är bland det mest bizarra jag någonsin har hört. Vi ska inte vara i den här kameravinkeln när Östersund har ett läge. Det är lite för sakta, men det är klart att vi ska börja spela dåligt nu på... Nej, spelar inget avsnitt, såklart. Det vet vi redan. Nej, men nu kommer nästa fråga som jag kanske borde ha tagit först egentligen, som jag tycker är intressant. För det är en vattendelare. Det är en vattendelare. Och just det, vi ska spela borta taktiken. Vi ska spela borta formationen. Glömde nästan. Nej, våfflor eller pannkakor? Argumentera för varför du tycker om pannkakor över våfflor eller tvärtom. Det här är en viktig, viktig fråga. Så kommentera pannkakor eller våfflor och varför. Men var inte elaka mot varandra. Okej, vi har en frispark och jag vet vem det kommer vara. Det är Vendin Tomasson. Han har satt dem här så många gånger. Det är inom den där lilla cirkeln. Då brukar det bli mål och den går stenhårt i ribban. Det hade varit ett fint mål innan halvtid, men vi går in till halvtidsvilan. 0-0. Vi har höjt oss efter vi har ändrat till vår borta taktik. Så att jag känner mig ganska trygg i andra halvlek. Ska man aldrig säga vad det jag tänkte säga. Det här kan ju sluta lite hur som helst, men där vinner vi. Och nu har vi bollen i en väldigt intressant... Var det ett skott på mål? Ingen vet. Ingen vet riktigt om det var ett skott på mål. I så fall var det inte bra. Lång boll, den här får tillbaka Filip Andersson ut till Bäckstrand som kan hitta Abdiakim Ali som slarvar bort bollen och här kommer Östersund. Prika är... Och han träffar stolpen. Jag tänkte säga att han är fri, vilket han var, men jag glömde bort vad ord är för någonting. Hugo Bäckstrand blir varnad i situationen efter. Aj. Men här har vi en offensiv frispark. Vendin Tomasson in till Abdiakim Ali som vi vet är farlig i de där lägena, men han nickar över. Det har varit lite lägen fram och tillbaka. Jag tycker vi löste Sund och haft de kanske farligaste. Okej, frisparken i ribban var väldigt, väldigt nära. Men annars inte en jättebra match. Jag hade tagit ett oavgjort borta mot Östersund. Det är en tuff bortamatch långt upp i Sverige. Och ja, men oavgjort på bortaplan will do. Däremot kommer jag göra lite byten för att eventuellt ändra matchbilden. Josef Rabi kom in som en pressande forward på anfall. Sen kommer jag även sätta in Bilgek istället för Neo Lindén. Och även Jaula kom in för Bäckstrand. Men ta den här lite mer ytterpositionen. Se om vi kan mix it up lite. Och eventuellt ändra matchbilden i vår favör. Men klockan tickar upp mot 85. Och än så länge har det inte varit några lägen för oss. Matchen är slut. Det är ett oavgjort. Jag kommer ta det. Det är en tuff bortamatch. Och det är... Det är inte en förlust, vilket är kanon. Och nästa match är väl på hemmaplan mot Elfsborg, sen hemmaplan mot Degen. Och vi brukar vara så bra på hemmaplan, så jag är optimistisk. En tuff hemmamatch mot Elfsborg, men vi ställer upp med ett ganska starkt lag, får jag säga. Det enda är att Jusic går ut, eftersom han är avstängd för många gula kort. Hedelin Angelin från Göteborg kom in istället. Och sen på högerbacken Svante Karlsson tillbaka efter avstängning. Även Bilgek väljer jag framför Neo Lindén som var riktigt svag i senaste matchen. Josef Rabi kom upp från start eftersom Abdiakim Ali är skadad. Samtidigt som att Noel Sergel inte riktigt är tillbaka än från en liten mindre skada på en månad. Så att Josef Rabi har väl inte varit så bra än så länge. Men jag hoppas att han kommer bidra i matchen, i alla fall. Deras laguppställning, vi känner inte igen. Okej, Höjlund har gjort många mål. Och vi kommer ju spela vår hemmaformation, såklart. Gör vi mål, eventuellt att man backar bakåt till borta formationen för att vara lite mer konservativa och inte släppa till lika mycket chanser. Än så länge har de börjat med väldigt mycket possession. Men det är vi som har haft lägena i matchen och det tycker jag om att se. Jag tycker om att se det. Okej, första läget i matchen, första riktiga läget i matchen. Och det är Elfsborg som har bollen. De har inte haft ett enda skott på målen. Så jag hoppas att det här är till vår favör. Bra spel här. Nu har jag tagit tillbaka bollen. Josef Rabi, den här bollmottagarrollen, gör det där jättebra. Svante Karlsson, Bäckstrand får in ett bra inlägg i boxen då. Nej, tillbaka till Svante Karlsson. Bäckstrand, kommer det ett skott? Filip Andersson ut till Svante Karlsson. Han har ett fint inlägg. Och in till Josef Rabi som gör sitt andra mål för säsongen.
Och det där gillar jag att se. Det där gillar jag att se. Jag vet att det var någon som kommenterade, men Josef Erabi, så är det omöjligt att inte gå upp den här säsongen. Jag hade nog kunnat lyckas på något sätt. Men men om man gör sådana där mål som en riktig poacher i boxen, så kommer vi vara bra. Vi kommer vara bra då. Men här kommer Elfsborg i 45:e minuten, ganska direkt efter vårt mål. Och de verkar spela ganska lugnt från backlinjen, men gör det bra än så länge. Kan vi bryta och eventuellt kontra in någonting? Nej, här kommer Arvidsson i en bra yta, hittar ut till Loeper. Lingman hittar in med ett inlägg, det är ett skott! Och det är ett ordentligt mål från Lukas Lingman. Det skojar man inte bort. Och det är deras första skott i matchen. Och det kan man ju skoja mycket om. Tråkigt i alla fall att släppa in precis i slutet av andra halv eller första halvlek. På ett sånt sätt kan man verkligen vara för besviken. Jag kanske skulle ha gått ner till den defensiva formationen, men jag tyckte ändå att vi spelade så pass bra att jag inte så riktigt nyttan i att gå lite defensivare. Ja, mittbackar har varit ganska dåliga, Vångal främst. Och här kommer ett läge till för Elfsborg. Arvidsson, där vinner vi den. Varela, vilken brytning. Filippa Andersson, Karlsson. Gör något magiskt, Karlsson. Världens bästa Karlsson. Bäckstrand ner på högerkanten. Bra inlägg in till Josef Erabi. Och målvakten stöt upp den i ribban. Och det är så nära att vi tar ledningen ner. Där kommer Josef Erabi igen, som är stekhet. Han vill ha ett till mål, han vill vinna matchen. Men här kommer Elfsborg. Och det är lägen från alla håll nu, håll och kanter. Arvidsson har ett jättebra skottläge, men vi bryter väl den nästan. Det gör vi inte, de får tillbaka sen Arvidsson. Kläm Lindgren. Aj. Det känns som ett Elfsborg-läge. Kan vi vinna den? Och i så fall eventuellt kontra. Det sa jag inför precis innan deras mål tidigare i matchen. Arvidsson. Det känns som ett Elfsborg-läge på gång. Och det är jättebra boll till Arvidsson. Och jag kan typ inte ens klaga. Johan Arvidsson, för detta Kalmar FF-talangen, vill jag säga, gör 2-1 i matchen. Och en match där vi har varit, ja, Elfsborg har 2 skott i matchen. Ska de ha sitt tredje skott på matchen och göra mål på det också? Det är ett skott på matchen. Det är skott till som inte går in. Det är deras första skott efter 68 minuter som inte går in. Här kommer vi dock. Lång boll, kan vi vinna den? Josef Erabi försöker pressa men kan inte vinna den. Och här kommer Elfsborg igen, som ser otroligt farliga ut när de väl kommer i lägena. Det känns som en besvikelse om vi ska inte vinna den här matchen. I alla fall inte få med oss en poäng, för jag tycker vi har varit så pass bra. Det var mittbacka som har varit svaga. Josef Erabi gör sitt bästa för att få med den här bollen, men vi får tillbaka den. Han gör jobbet så att säga. Bilgek, Erabi, Filippa Andersson. Josef Erabi har varit fin i den här matchen. Bäckstrand, han förtjänar ett mål till och här kommer han. Och det är en, och då, vilket avslut av Josef Erabi, som är igång. Han är igång, Josef Erabis, hans säsong börjar nu, vilket mål han gör. Och han är med i uppspelet och hela spelet fram till målet. Sen en jättebra löpning och ett kanonavslut, jättenära en kanonräddning från deras bur i buren. Men 2-2, vi ser vassa ut. Jag tror att jag kommer vilja ta ut Vångal som spelar på 6,2 och ta in Carl Värme istället. Ta in honom i värmen. Nej. Neo Lindén kom in istället för Bilgek, lite pigga ben. Och sen får det nog vara så. Stenberg kanske kom in istället för Varela, som ser lite trött ut, och på ett gult kort. Stenberg som har imponerat på mig ganska bra när han har fått chansen. Kom igen, 10 minuter kvar. Vi har ett ledningsmål i oss. Jag vill se det. Det hade gjort, eftersom de har legat på en tredje plats, så hade det gjort magi för våra upplyttningsmöjligheter. Men klockan tickar upp mot 94 minuten och det känns väl inte som att det kommer vara någonting med den här matchen. Och det kommer det inte. 2-2, jag kommer ta det, vill du under. Vi spelade bra och det är lite det som räknas, om man kan säga så. Det är ändå mot ett topplag och de knappar i alla fall inte in på oss. Nu är det bara Öster som kan gå upp på samma poäng som oss, med en match mindre spelad. Sista matchen, vilka var det mot? Det var Degen, va? Ja, 2 av gjorde i matchen. I två ganska svåra matcher. Så jag är relativt nöjd ändå. Förhoppningsvis kan vi avsluta avsnittet med en seger. Vi har lite skadeavstängningar som stör. Och därför Carlos Varela är avstängd. Vångal är skadad. Och Bäckstrand är även han avstängd. Så att laguppställningen idag blir Noah Sergel kommer komma in på bänken i alla fall. Han kan spela max 45 minuter ifall Erabi inte gör jobbet. Andersson i målet. Carl Värme är tillbaka i startelvan. Hedelin, Angelin på vänster mittback. Vendin, Thomasson, Karlsson,
Filippa Andersson, Stenberg som kom in i då istället för Varela, Svalede, Farnberg, Kronvall, Bilgek och sen Josef Erabi. Inte så mycket förändring. Det där ska jag göra att jag går ner på balanserat. Jag gör oftast inget. Jag märker inte så stor skillnad av att spela kontrollerat och balanserat. Den enda stora skillnaden jag märker är att vi blir tröttare om vi spelar kontrollerat. Så att jag har börjat spela bara balanserat hela tiden. För att vi har inte konditionen, grundkonditionen för att spela kontrollerat egentligen. Så istället balanserat och förhoppningsvis mot ett ganska svagt degen i alla fall. Så kan vi hoppa på vinsttåget ännu en gång. Och det där är en jättebra bytning. Bilgek, kan du göra det? Oj, oj, oj! Vilket mål! Han bara pangar upp den. Det var ingen tvekan där. Ingen oro hos Bilgek. Nej då. Nej då. Han bara bombade. Det var bland det värsta jag sett. Jag ville att han skulle passa i Rabi. Men han struntade i att. Pang, sa pang. Pang, sa doktorn. Pang, sa doktorn. Och vi ledde med 1-0. Efter, ja, under 10 minuter har gått och vi leder med 1-0. Det är ju precis vad man vill se. Jag kommer inte riktigt än gå till borta formationen, men kanske typ i 35:e minuten för att stänga igen lite inför halvtid. Säga när degen eventuellt har ett läge. Kan vi vinna den där? Karl Värme, jättefint. Och det där är jättedåligt från Svalhede. Det är jättedåligt. Och Banke där och Banke mål. Svalhede med en otroligt katastrofal boll. Alltså det var... Ja, den såg så dålig ut. Kolla, vad tänker han? Det ser ut som Maguire mot Sevilla. Nej, det var riktigt svagt från honom. Tyvärr så leder vi inte längre matchen. Kan vi göra någonting här? Sa jag ens vilka som var offensiva. Kronvall i alla fall kom in istället för Bäckstrand som avstängd. Josef Erabi är fri! Den går till Bildek och den går precis över. Och Erabi kämpar på bra. Han kämpar på bra där. Och det är det som skapar läget till Bildek som hade kunnat göra sitt andra mål i matchen. Där kommer Karl Värme på bortre. Men bollen nickas ut från planen. Halvtid. Ännu ett oavgjort på väg. Eller kan vi vända på det här? Eller vända och vända. Men kan vi hitta ett ledningsmål? Spelarna verkar i alla fall motiverade, vilket är positivt. Några som spelar lite halvknackigt. Jag tycker väl att Kronvall hade kunnat vara bättre. Men tyvärr har vi inte riktigt någon att sätta in i den positionen. Så att han kommer få fortsätta. Frågan är, när sätter jag in Noel Sergel istället för Josef Erabi som inte riktigt har fått det att funka än så länge i matchen. Kanske typ i 60 minuten så borde han kunna klara sig resten av matchen. Men det tredje oavgjort, det hade varit lite mer knepigt, tycker jag nog. Jag hade inte varit nöjd med det. Och vi har börjat andra halvlek på framfoten i alla fall, verkar det som. Men det är degen som har bollen och vi inte kan vinna den där. Stenberg gör det bra. Bilgek förbi en glidtacklande degen får spelare. Där kommer Bilgek, kan han inte in till Erabi i boxen och det är tredje målet på två matcher. Och han börjar bli avgörande för laget och jag älskar att se det. Ja, vad kan jag säga? Om Josef Erabi har 1 miljon fans så är jag en av dem. Har Josef Erabi 1000 supportrar så är jag en av dem. Har Josef Erabi 0 eller hur är det? 0 följare, supportrar så är jag död. För jag hejar på Erabi fram tills att han avgör mot Kalmar FF i verkligheten. Men nu kan jag väl gå till bortaformationen tycker jag. Shut up shop lite mer. Och så får helt enkelt Degerfors försöka bäst de vill. Och ta lite kommando. Här kommer Venin Thomas. Han kommer sätta den här. Den kommer gå och ribba in. Watch it. Okej, inte ribba in. Men det går in i alla fall. 3-1 i 90 minuten. Och vi är så nöjda. Och ja, det satt långt inne den här vinsten. Men en vinst blir det. Oavsett, stabil känns den på något sätt ändå, för jag tycker vi kontrollerade matchen hela tiden. Och kan vi kontrollera matcher, varenda match i stort sett, borta och hemma, mest hemma, lite på bortaplan, under hela säsongen, ha fler lägen än motståndarna, så tror jag att vi har en väldigt god chans att klara oss kvar, gå upp den här säsongen. Och vi vill ju alla till Allsvenskan. Men det var allting i det här avsnittet. Jag hoppas ni tyckte om det. Ska vi kolla lite på bara först vad vi har framöver.
Så ska vi se hur det ser ut. Vi har en relativt... Okej, matchen mot Östers IF blir en riktig rysare. Jag borde egentligen komma tillbaka till den. Ja, jag gör faktiskt. Jag spelar 3 matcher off-cam. Brommapojkarna, Dalkurd och Skövde. Plus en svenska kuppenmatch. Och sen kommer vi tillbaka mot Östers IF. Som kan vara direkt avgörande i titelstriden. Och även Norrby den matchen. Men hoppas jag tyckte om det. 30 likes så kommer det avsnittet direkt imorgon. Det vill ni. Det vet jag att ni vill. Och jag vet att ni klarar av att ge 30 likes. Så tack för att ni har tittat. Och prenumerera gärna. Vi kanske kan nå 930 prenumeranter snart. Det hade varit kaos. Men tack för mig. Ha en jättefin dag. Ta hand om er.